Den säljs på nätet av någon återförsäljare. Då tar de 595 kronor. Okej. Okay. Och här kostar den 299 plus moms. Det hade vi företaget gjort. 375 kronor. Två års utbytesgaranti. Skulle den gå sönder får du nöjt. Okej. Okay. Känn på det. Man känner att det är en, inget plast och inget... Och så en bra batteri och en bra överförare sitter och har den så. Då kan du strömförsörja den så den alltid har ström så att säga. Excellent på klimatvägen. Ja, det säger alla att man har ätit kakor och glass och allt vad det är här. Ja. Så, du får hålla den i bordet. Jag kan inte förstå.
solen. Bänkarna i Hemmingsbacken ska numera sova. Med solen. Där ska jag vara. Och så ska ni vara med på Blåsen. Det kostar ingenting.